Nu kan jag vakna till en ny video. Alla videos med snopphuset och grejer har blivit otroligt misslyckade. Och jag måste ta till. Det funkar ju till en ganska rolig. Jag får lite ballet i jättevärd. Jag kan ju göra ett kolblock, men varför skulle jag vilja ha ett kolblock? Jag tillverkar pinnar. Det var så mycket arbete i gruvorna. Vi fina gruva är igång. Den här videon får bli lite, det blir 14 minuter en gång. Man måste göra exakt 15 så att det ska godkännas att det är en riktig video. Så jag vill i alla fall missera en rekord i tid att man inte kan göra videos som är längre. För att man kan såklart, men det går inte att lägga ut dem på YouTube. Man måste typ logga in på något som ska göra. Det är ganska dåligt. Oj, morötter fick jag. Inte så Det blir så. Jag ska inte förstöra någon mer nu. Då var det lite förstöra. Då är det där förstöra lite gruva i stället. Om jag hittar det. Nej, nu är det bara 9% kvar. Det är inte säkert att jag kommer att hitta. När det blir 4% kvar. Den är det har gått 2 minuter. Nu måste vi hitta mitt gruvställe. Det laggar ju så satans mycket för den här världen. Det här går ju inte. Oj, just det. Jag måste dyrka min nitvision. Vision. Aj. Grus är lite skit, nu är det väldigt att man ser inte någon. Minecraft på telefon är mycket mörkare än på dator. Man ser nästan ingenting på telefon. Natten är ju så himla mörkare än dess. Så att jag inte ser. I verkligheten ser man ju såklart. Det är inte så roligt gruvjobb. Det är mer för att det är någon slags hobby att jobba i gruvan. Här kommer vi till. Här ska vi inte gräva så mycket. Kanske när jag fått spaden. Nu, vi börjar gräva en tunnel neråt. Så att vi ska kunna komma och hitta järn. Jag tror att det ska kunna vara säkert att gräva ner. Det är inte säkert att gräva ner. Det är bara rakt ner. Då kan man ramla ner. Här kan man hitta granit. Det skulle jag vilja granit. Granit är faktiskt dåligt. Det vi behöver är en snabbare racka. Vi behöver snabbgrävarna. Ganska mycket.
hittar lite järn. Och jord också faktiskt. Järn. Fan, bra att hitta järn. Just det, det finns ju mönster. Rustning kan vara bra att ha. Jag satte ju på lätt förut. När jag spelade in en video, men fast jag kunde inte lägga upp den för den blev så vi så då måste jag göra något lösenord som jag inte precis stod på ett skit om man gör. Så vi får ligga så. Och den kommer ner i gruvan. Jorden kan vi ta bort. Nej! Inte aspektet. Det är att vi ser nu. Det är min mest. Hårt gruvarbete. Det är ett ganska viktigt jobb att göra så här. Nu vill vi lägga mindre bara för att jag har högt. Det är mer som vi byggt i sin slow motion. Fast nu har jag tagit bort en massa block så nu är det mindre byggt. Då borde det sluta lagga. Men fast det gör det på det mer. Oj, där gick den sönder. Vi får ta den här. Hackorna går sönder ganska snabbt här med. Hur mycket järn har vi egentligen? 10 järn. Ganska bra material. Så nu gräver vi oss ner. Vi ska kunna hitta diamanter och inte riktigt långt ner. Slut. Nästa gång får vi ta lite mer nu. Igår körde jag jättemycket, jättemycket blocksitter och kändis. Jag har inte varit i gruvorna. De här gångerna är lätt att hitta saker för att det finns
kan ta längre tid och man ska ha fler hackor. Det blir så många hackor som man börjar med rak. Oj, jag hackar inte det värsta det. Jag får nog fuska till grek. Hur lång har videon blivit nu? 10 minuter. Jäklar, vilken lång video. Nej, det var inte det där. Snedstreck. Så skriver vi. Gamme. Nådde. 1. Då är vi kräkt. Där är hårt arbete i gruvan. Nu måste 12 minuter av det. Och det måste ut den. Det här är en lång video. För mig alltså. Kanske inte för ni som är hemma med. Om ni inte ser hemma. Ni kanske är någonstans och tittar på det här. Fast kan man bara hoppa in och ett video. Och då är vi tillbaka till video som gäller. Jag vet ett annat sätt vi kan göra. Vi kan göra så här settings. Ett snabbare, coolare sätt. Som jag har använt ganska länge sedan. Kreativ. Och där har vi survival. Så, då är vi survival. Det här är enkelt att ha det. Oj, för en pickaxe. Just det, vi har med oss en extra. Oj, den där gick sönder väldigt snabbt. Vi behöver något snabbare sätt att komma upp. Det kommer typ... Det här är lite fina gruva. Nej, kreper! Superkreper! Skit också, han springer i hela gruvgården. Nu måste jag göra monsterfitt här. Nu ska jag skaffa järngolemmen. 14 minuter, nu avslutar vi då. Håll käften så ses vi i nästa video.